Hej, jag heter Stefania Kofre. Och om jag hade makten i Bekirka, jag skulle ta några svenskar från Töby eller någon annanstans och flytta dem till här till Bekirka. Och ta några invandrare som bor här och flytta dem till någon annanstans. Så att det finns mer, alltså, så vi kan ha en bättre samhälle. Så det är bara invandrare hela tiden man ser dem. Men när man brukar se svenskar som man frågar, åhå, vad gör en svenska här? Så det är inte bra. Så man måste bo med svenskar för att se dem. Vi måste integrera oss och de måste anpassa oss. Så vi måste anpassa oss. Vi bor här. Det är vi som flyttar hit. Så det är vi som anpassar. Det är det vi skulle göra. Jag hade varit.